Så. Ska jag fånga? Ja, det kan. Okej, nu ska vi Elin försöka. Nej, den här. Min Pokémon. Yes! Fånga den. Kanske. Ja, kanske. Hoppas att jag får den. Nej! Den var inte så. Nej! Det tror jag. Okej, hon tar ett bär. Och hoppas hon får den. Yes. Okej. En, det är två, bara min lön. Tre, yay! Ja, jag fångar den. Okay, det här är min ödla som sitter fast på mitt skal. Vänta, du kan trycka där nu. Där! Nej. Där. Tryck! Ja, tryck. Bra. Bra. Sen kan du fånga en ny Pokémon. Om jag har... Den! Ja. Den har jag redan, men... Den har... Oh. Här är en Eevee, som ni vet. Ja. Vad ska killen göra? Nej, den är spön, okej? Okay. Jag lägger på en ny. Jag kan, men det finns ingen ny runt mig. Jag ska snurra på stopp. Ja, det finns ingen ny, men nu får ni se hur man snurrar på stopp. Om man gör så, så att... Hej då.